Blommor och grattis till Örjan Kihlström från sponsorn Foria. Och Örjan kliver fram och får mikrofonen här. Körde megafavoriten Margareta Thoman, men ni fick inget gratis för att hon var stor favorit inte? Nej, hon fick ju gå ett tufft första varv och ja, sen kom vi ner på innerspår i alla fall. Men hon fick ju göra allt jobb själv, men hon är bra för klassen. Hur tidigt kände du att du skulle få svar om den utvändiga positionen för att liksom komma ner ett hack? Ja, det var väl där dryga, ja, typ 1100 kvar då. I det läget, hur resonerar man då rent taktiskt? Nej, men normalt så är det ju problem, men nu kände jag väl att jag hade en så bra häst och hon är så stark och rejäl, hon tål att liksom tuffa på hårt tempo hela vägen. Så just i det här loppet så var jag inte så jätteorolig. Jag förstod väl att de andra kanske skulle bli mer trötta än vad hon blev. Hon har gjort två fantastiska lopp här nu, eller tre, men hur mycket utöver det vanliga är hon? Ja, men som jag sa, hon är jättebra för den här klassen. Sen får man ju se då när hon kommer upp till klasserna, för det känns det som att hon kommer att göra, så får vi se då. Men hon, som sagt, jag tycker hon är väldigt bra för den här klassen i alla fall. Glamorous Rain och Francesco Sett väntar för dig i Oaks och Kriteriet. Hur tänker du om det? Ja, jättespännande såklart. Det är fina lopp med många fina hästar, men jag tycker att våra hästar är fina också. Så att, hoppas vi har en lilla tur som behövs så att hästarna har en bra dag. Lycka till och grattis till det här. Tack, tack. Vi kommer att få en extra bilprovstart om 5 minuter.